Hej, vi står här utanför Lunds tingsrätt där det idag är huvudförhandling i dubbelmordet i Dalby. Jag heter Sandra Stendahl och jag står här med kriminalreporter Tommy Lindstedt. Tommy, vad händer här inne idag? Idag så kommer då förhandlingen inledas med att åklagare Helena Lundström för fram till rätten varför hon sitter där, nämligen att hon har åtalat mannen för att ha dödat sin hustru och deras gemensamma barn i Dalby den 9 december förra året. Rättegången kommer att pågå ungefär, ja, man tror i 3 dagar, man har onsdagen som reservdag. Det kommer att vara en massa vittnen som kommer att berätta. Och det kommer också vara folk, en professor från Socialstyrelsen rättsliga råd, där man har undersökt mannen om han var psykiskt störd eller inte när detta mordet och när de här morden inträffade. Vad har mannen berättat om morden hittills? Ja, han har erkänt att han har gjort detta. Han har erkänt att han slog ihjäl sin hustru med en hammare, och han har erkänt att han kastade ut henne efteråt för den här klippan, avsatsen, och sedan barnet efteråt också. Mm. Vi kan säga något om hur vi bevakar rättegången här idag. Sydsvenskan är på plats hela dagen och kommer att direktrapportera inifrån rättegångssalen. Så ni kan följa oss hela dagen här på sydsvenskan.se.